Halli, hallå allihopa! Tja! We are back here, som vanligt, för vi brukar vara tillbaka på antingen onsdagar eller lördagar. Ja, så är det! Sen kan vi såklart kolla på oss vilken dag som helst. Det kan vi göra. Och idag är det dags för ännu en stallvlogg, och roligt nog, idag ska Anna äntligen göra comeback på hoppträning. Alltså det ska bli så kul, och jag sa ju det sist när Emma frågade mig, tror du att du kan vara med nästa gång? Så sa jag, ja det vore ju ett drömscenario, men jag har hoppat, det gick bra, jag åkte av, men det gick bra ändå. Och jag kände att, alltså nu när jag rider så känner jag inte av någonting i knät. Nej. Så att det är så himla skönt, även om jag kan känna av det lite ibland, alltså när jag gör andra saker. Men jag tänker att det kommer väl vara så ett tag. Ja, antagligen, så det är lika bra att börja köra igång med en gång helt enkelt. Och Fokus är ju jättefin form, Boppen är också i jättefin form. Så de ska helt enkelt ridas ikväll. Och nu innan dess så har vi en del sysslor att göra i stallet. Jag tänkte ta och mocka lösdriften medan du ska fixa lite med foder. För vi har fått lite nytt foder, så vi ska organisera med det. Ja, och sen så ska vi motionera Tag och Bella också. Det ska vi göra, och sen så får vi se. Får jag feeling och känner att jag hinner, så tänker jag att jag eventuellt ska tvätta Boppen, för han är så himla dammig efter klippningen. Och vi har inte hunnit klippa honom. Nej. Så att det kanske får bli så. Vi får se lite vad som hinns med. Ja precis, vi har inte hunnit bada honom menar du? Ja nej precis, vad sa jag? Klippa! Ja. Jag är redan lite trött hörni, det är både inte gott här, men jag skojar. Nej, men vi får se vad som hinns med idag. Vi har lite så här svävande planer. Men vi kör igång då, du får mocka och jag får sortera. Ja. Här är det lite kaos skulle jag inte säga, men det står grejer lite överallt. Vi ska ta och sortera, vi har nämligen fått hem nytt foder. Boppen har fått det här Höveler Pur Senior, eller hur man nu uttalar det, tysk foder. Och de andra ska äta mash, och det ska också Boppen göra. Och de andra får äta sitt vanliga müsli tillsammans med mashen är tanken, så vi ska sortera det här i tunnor. Och sen så är min tanke att jag ska få upp en liten foderstat här på väggen som jag har bett pappa att skriva ut på jobbet och laminera, så att det ska vara enkel att fixa med. Och då så har vi liksom allt i ordning, så att man, alltså det är ju lite sådär, komma ihåg vad alla hästar äter är ju inte alltid jättelätt. Så ja, men jag sätter väl fart. Ni ser ju, så här ser det ut innan. Di-di-di-di-di. Och snart får ni en efterbild. Så där, nu har allt sin plats. Här har vi Saras mineraler, alltså vår inackordering. Och sen har vi vanlig müsli, vi har Pur Senior och vi har Pur Mash. Och sen så här på hyllan har vi lite tillskott och grejer och de äckliga gamla hinkarna som ska bytas ut. Och lite saltstenar och så Saras hink. Men vi har faktiskt köpt nya hinkar nu också, som är så himla smarta. De kommer från vår webbshop, hästhuset, och de är så himla smidiga för det finns med lock till. Eller man får lock till de här, och den här är på 6 liter. Och det är liksom som en matskål nästan kan man säga, fast med lock, så att man kan blanda allt foder här i och blöta om man behöver göra det, och så sätta på locket. Och så är det bara att ge hästen när det är dags, och det är så smidigt för att ibland så är det ju nämligen, ja men andra folk som rider på våra hästar, och då kan vi ha i ordning maten. Och att de bara tar liksom, ja men här ser vi att det här är Boppens hink. Så nu ska jag ta och namna locken här också. Nu när vi har lite nytt här, det blev väldigt bra för övrigt, med 4 tunnor så, skräptunna, och sen så de övriga säckarna får stå här under trappan. Men jag insåg att Boppens hink blir för liten, för han får ju ganska mycket mat eftersom han är lite tunnare än de andra. Så att vi får helt enkelt lägga över det i den här hinken istället. Och så får vi väl ha den i reserv, och jag slängde inte de andra hinkarna heller, utan de ligger där uppe, för det kan ju alltid vara bra att ha hinkar. Så vi får väl se till att skaffa en större hink till Boppen då bara. Ja, det får vi göra, men de andra ser ju väldigt bra ut. Ja, eller hur? Så det var ett bra köp ändå. Och det är lite så här i början nu när man har ny mat, att man måste räkna lite, och det är mycket att komma ihåg så här i början, men sen så går det ju på rutin som med allt annat. Nu har vi fått in våra godbitar, Tage han syns knappt, han är ju så liten. Och vi tänkte bara ta en liten så här. Du ska skritta med oss. Och jag tänkte ta barbackapadden, så vi ska mestadels skritta, men kommer säkert ha någon galopp på en åker eller så. För han gick
alltså egentligen kanske inte så hårt, men han var så pigg och glad och galopperade på så mycket när jag hoppade lite paddocken igår, så att jag tänkte att vi tar det lite lugnare idag. Så det blir kul, se fram emot detta. Ja, och Bella håller jag på och tumkör och tumlongerar nu, för att det är den fasen som vi är i hennes, vad ska man säga, rehabilitering. Vi ska få återbesök igen om en vecka. Och då ska jag hunnit rida någon gång innan dess. Men nu jobbar jag henne bara för marken. Och eftersom hon har gått på banan nu ett par dagar, så tänker jag att då blir det bra att bara skritta ut lite med henne på rakt spår, så att hon inte, ja, men går på samma underlag för mycket, helt enkelt. Ja, precis. Och innan vi gör i ordning hästarna för promenad och ridning, så vill jag bara säga att den här videon är i samarbete med bästa Glacial. Vi är så glada över att ha dem tillbaka igen här på YouTube, för vi älskar ju både Glacial som företag och Glacials flaskor. Ja, verkligen. Jättekul. Och de har nu en kampanj som heter Yellow for Change. Och de vill med den kampanjen uppmärksamma folk på, ja, men problemet med urban waste. Ja, precis. Och då kanske ni undrar, ja, men vad är urban waste då? Och jag skulle säga att för oss, vad ska man säga, konsumenter, eller för oss enskilda individer, så betyder det att vi många gånger kanske förbrukar för mycket, ja, men plast, papper, engångsartiklar, även sådana grejer som tvättmedel till exempel, att det liksom slängs och, ja, men används för mycket av, helt enkelt. Och det är inte bra för miljön. Nej, vi överkonsumerar, kan man säga. Ja. Så att det är någonting som vi alla kan tänka på. Och vi har dessutom en kod hos Glacial som heter Älvstrand YFC, och med den koden så får ni gratis gravid på alla flaskor, vilket är jättebra. Då kan man få lite mer personlig flaska med sitt eget namn, eller om man vill skriva mamma eller vad som helst på, kanske ge bort i present, ja, eller liknande. Exakt. Och vi ska tillägga att vår koden gäller ju på alla flaskor, ja, inte bara gult. Och dessutom så har Glacial sänkt priset på sina flaskor. Så de som vi håller i nu, det är mediumstorleken, kan man säga. Mm. Och den har de sänkt från 399 till 299 kronor. Så det är riktigt bra pris. Plus att ni får ju som sagt gratis gravyr då med vår kod också. Okej, men på tal om det här med urban waste, alla kan ju vi bli bättre på att spara på miljön och sånt där. Men vad kan du och jag göra? Ska vi göra någon liten utmaning här nu, att vi ska bli ännu bättre på att inte slösa på miljön? Ja, men det tycker jag. Aldrig köpa så här engångsartiklar när det kommer till, ja, men glas och bestick och tallrikar och allt vad det nu kan vara. Ja. Kan bli ännu bättre på att aldrig köpa, vad ska man säga, engångsplastpåsar i butiker. Verkligen. För vi är ganska bra på att ta med oss, ja, men flergångspåsar. Jag brukar ha antingen tyg eller någon sån här stor, tjock plastpåse som håller länge. Men det som kan vara svårt, det kan ju vara ibland när man spontanshoppar. Verkligen. Då blir det lätt att du glömmer bort det. Så kanske ha med dig de påsarna i bilen. För då kan du alltid ta med dig dem in i affären när du ska handla. Ja, och framförallt de här eller de här flergångspåsarna som vi pratade om, de är ganska stora. Ja. Så det är bra att ha med någon tapppåse som är lite mindre också, så man inte behöver släppa med sig allting. Och vad mer? Jo, men något som jag personligen försöker göra, som jag kan utmana dig lite, Eva, det är att försöka tvätta så lite som möjligt. För att det känns som att många är så här, man har haft en tröja en gång och så slänger man in den i tvätten för att man liksom har förbrukat den, tycker man. Men lukta på den, ser den ren ut. Många fläckar kan man ju bara ta bort med lite, alltså skrubba med vatten och en liten trasa, typ om det bara är att man har spikt lite tandkräm eller vad som helst. Alltså det är klart att det inte ska gå till en överdrift så att man går runt och luktar gammal tröja liksom. Men jag tror att många gånger att man kan tvätta mycket mindre och bara hänga ut och vädra byxor eller tröjor så att det blir fräscht igen liksom. Ja, men det var en bra utmaning, för jag är ganska så bra på att tvätta lite för mycket faktiskt, ska jag erkänna. Så det ska jag ta till mig. Och en annan bra everyday habit du kan göra, det är ju att ta med dig din Glacial flaska och använda den när du till exempel köper kaffe eller valfri dryck i, ja, men på någon, vad ska man säga, något café. Ja, när man tar med sin take away, istället för att ta en take away mugg så kan man be dem att fylla i en sån här istället, för då, ja, men dels håller det ju värmen mycket längre. Ja, eller på tävling. Ja. Och nu så ska vi ta och utmana någon person också som ska göra det som vi har sagt nu. Och jag tycker vi ska ta och utmana mamma. Ja, det kan vi göra, tycker jag. Även om jag vet att hon är väldigt bra på att ta med sig påsar. Ja. Men frågan är hur bra hon är på det här med tvätten. Precis. Och ett tips som jag har också, det är att jag försöker att aldrig köpa, vad ska man säga, fruktpåsar i butiken. Ja. Alltså sådana små påsar. Utan jag har en tygpåse som jag lägger allt mitt umtåliga i, det vill säga jag lägger all min frukt och alla grönsaker där. Och eftersom jag själv skannar så, ja, men då behöver jag ju liksom inte
lägga upp precis varje grej på bandet här, utan då väger jag bara det. Så det är också ett tips faktiskt. Verkligen, och jag har ännu ett tips innan vi ska gå vidare här. Men det är att man inte ska tvätta håret för ofta. Mm. Och jag vet att det är många som kanske har fett hår och det är liksom vad det är. Men jag tror att många kan nog gå någon dag till utan att tvätta håret, för det slösar ju också mer vatten än att bara tvätta av kroppen. Mm. Så jag försöker att tvätta mitt hår 2 gånger i veckan. Mm. Ibland är det mer, men jag försöker hålla mig där. Ja, men nu hoppas jag att ni har fått lite mer inspo om vad man kan göra egentligen med sina everyday habits. Mm. Och vi älskar verkligen Glacials flaskor, för de är så himla bra, de är robusta, snygga, håller kyla upp till 24 timmar och värme upp till 12 timmar, vilket är ju fantastiskt bra. Mm. De är giftfria dessutom och helt säkra att använda när det kommer till om vad du än ska konsumera. Och dessutom skänker Glacial årligen en summa till WWF som gör superbra verkligen. Bellas hatningsfordon. Åh, det är inte kul. Nej. Va? Hej älskling. Jo. Ja, innan lastbilen kom och störde så tänkte jag säga att det är bra med lite promenad för mig, för ja, ischiasen är en bättre. Svar nej. Den är lika illa som den har varit i över en månad nu. Och det enda som hjälper det är att röra på mig så mycket som möjligt. Ju mer jag rör mig, desto mer smärtfri blir jag. Så jag brukar köra ett träningspass på gymmet, rida och en promenad om dagen nu. Och så har jag också börjat gå på lite Ipren, vad ska man säga, kur, antiinflammatoriskt. Så får jag hoppas att det ska lösa sig så småningom, för det är väldigt irriterande. Är det. Och på tal om hållbara presenter som vi snackade om lite förut. Den presenten som du sitter i, Anna, den har ju verkligen blivit väl använd. Ja men verkligen, och jag menar vilken bra tajming att jag lyckades skada mig också. Så att jag var tvungen att använda den här. Ja. Alltså, jag använder jättemycket. Ja. Jag är så himla glad över den. Och jag tänker också, i sommar när det blir lite varmare i vattnet, då kommer jag bada med den här. Åh, vad mysigt. Ja. Ja, jag älskar ju också den här barbackapadden. Ja, alltså den är grym och jag tror att jag kommer säkert ha den här hela mitt liv. Antagligen. Har ni saknat honom? Oj, oj, oj. Nej, men boppen! Ja, jag kan ju konstatera att den här donnan, hon är brunstig nu i alla fall. För visst skvätte hon lite. Ja, det kom lite ur snitt vi såg. Så hon är lite brunstig. Ja, det är därför som grabbarna är lite tokiga i dig nu. Ja. Brunsttjejen. Men det positiva med den här hästen är att ja, nu rids hon ju inte, men normalt sett när hon rids så märker jag ju absolut ingen skillnad på henne. Hennes humör och sådär, när hon är brunstig och inte. Så det är tacksamt. Men det är ju skillnad på mitt humör när jag är brunstig. Nej. Nej, jag skojar. Det gör jag inte, men du går väl på p-piller så du kan väl inte bli brunstig? Nej, minipiller. Ja. Nej, så att det händer ju så ofta. Nej, precis.
Nu har vi fått i oss lite lunch och jag tänker att det är dags att packa inför träningen. Och jag tänker också att jag ska nog ta och tvätta vapen. Oh, alltså han är duktig. Ja, men han är ju nästan pinsamt dammig alltså. Ja, det är visserligen så. Men jag är lite sån här att, alltså, det är kul nästan när det renar, men det är inte hela världen. Men nu är det nästan liksom över vår gräns, känner jag. Ja, jo, men jag håller faktiskt med. Ja. Men ska vi göra så att du kan packa, så går jag och hämtar boppen och sätter igång på en gång. Sure. Men innan jag packar så ska jag putsa stövlarna. För de är ju väldigt rena som ni ser. Och det här är mina vardagsstövlar. Och här har jag mina tävlingsstövlar som jag red med för ett tag sedan. För att de inte bara ska bli helt oanvända. Och som ni ser behöver de också putsas. Jaha, hur går det här då? Ja, det suckas och stonkas. Inte från mig utan från här. Jag har hört det inifrån sadelkammaren, kan jag säga. Alltså det är så roligt, för att jag vet att det finns folk som snackar om att deras hästar älskar att bli badade och så här. Mm. Men alltså alla våra fyra tycker att kan vi helst slippa, så slipper vi helst. Liksom. De tycker inte att det är så roligt, men alltså de står ju snällt, men de är ju alltid så här. Och det är tråkigt och onödigt liksom. Är det så tråkigt? Ja, supertrist. Men nu har jag snart smort in hela honom med schampo. Ja, vad bra. Alltså nu är inte så mycket kvar. Nej. Då var Bobbis färdigsvettad och han får gå här ute med ett täcke och torka och beta samtidigt. Ganska mysigt, men jag får säga det själv. Ja, då är grabbarna inne. Yes, och alltså jag, det var nog länge sedan jag var så här taggad på träning, tror jag. Ja, du har varit taggad hela dagen. Ja, och väldigt flummig också nu på eftermiddagen. Vi har ju efter att vi tvättade boppen varit inne och jobbat och ja, men ätit lite mat och chillat lite. Och alltså jag har bara varit så skrattig och knassjungt. Du måste tycka att jag är så konstig. Nej, jag tycker bara att det är kul, kan jag säga. Och ja, jag har ju typ inget att göra nu med boppen, för han är ju redan klar. Jag ska typ ta ur hans fläta, borsta till man och svansen och bara borsta till kroppen. Och ja, that's it. Ta på benskyddet typ. Ja, precis. Jag har ju lite mer att jobba med, men du var inte så himla smutsig. Nej. Alltså, nu har vi ju hunnit hårbada tag och boppen, så nu är det bara Bella och Fokus kvar. Ja. Så det ska bli ganska... Jag tycker det är skönt att göra det i alla fall någon gång på våren och sen kanske inför så här special locations, typ fota eller tävla eller så här. Men... Du är också lite skitig du. Ja, och jag får säga att jag tycker inte riktigt det känns helt okej. För nu är det maj om 3 dagar när vi spelar in det här. Och vi har fortfarande på oss vinterjackorna. Och fryser. Det här är lite segt tycker jag. Ja, men alltså, ärligt talat så är det ju inte så kallt ute egentligen. Men i stallet så är det ju lite kallare, för vi har ju oisolerat här liksom. Och i ditt hus har det varit kallt de här 2 senaste dagarna. Ja, det har det. Jag fattar inte varför, men jag tror att alltså, så här, termostaterna kan bli lite förvirrade över att det har varit så här. Superväder och sen så slår det om och lite såhär, så de bara, alltså vilken temperatur vill ni ha här inne? Ja, antagligen. Ja. Men vi ska borsta nu i alla fall och åka, ja, hyfsat snart. Ja. Om 20 minuter kanske. Då börjar vi träningen med att galoppera lite över bommar och Fokus var väldigt taggad, så att det kändes som att han sprang i nedförsbacken nästan. Ja, det kan ju lätt bli så att det går lite snabbare och snabbare för varje bom, och speciellt på näst som Fokus. Mm, verkligen, men det är ju bra att öva på och jag tycker alltid att det är en bra uppvärmning. Och ja, som ni ser, han blir lite sur när jag tar en förhållning där också, för han vill springa. Ja, och Boppen är ju lite Fokus raka motsats, för han är ju väldigt jämn och fin över alla bommar och ja, men han är ju enkel på så sätt. Han lyssnar på en bra. Verkligen, och nu har vi lagt upp ett litet hinder också. Fokus, han hoppade in över första bommen, men han kom väldigt fint på hindret sen. Och Boppen, han kändes svin. Bra hela uppvärmningen, även när vi hoppar. Han hoppade så himla snärtigt och fint, så det var kul. Verkligen, och nu kommer vi igen och då blir det väldigt tajt i räcket här. Men han löser det fint ändå, tycker jag. Ja, och Boppen kändes också superfin. Och nu kommer vi på sista gången här, när vi har höjt upp det sista. Ja, och då blir det att Fokus backar av extremt mycket. Så jag var nästan lite beredd på det. Så han hoppas om bara 1000. Men jag är jättenöjd ändå med honom. Ja, men det kändes som att han korrigerar sig väldigt bra där. Ja, verkligen. Och Boppen var ju fin då också, såklart. Mm. Och nu har vi bytt varv och bara ska komma på en enskild också för att värma upp lite också. Och det kändes väldigt bra. Ja, och det kändes superfint med Boppen också. Han var med mig väldigt bra redan från början och hela träningen. Ja, och nu så ska vi hoppa fram på lite fler grejer. Och då kommer vi på den här oxen. Och det kändes väldigt bra. Nu ska vi komma och vända upp på det här räcket som ni ser i bild. Och då gäller det att verkligen få ut svängen. Och Fokus blir lite såhär, vart ska jag någonstans? Men vi löste det bra ändå. Och så ska vi rida 5 språng på båge till den här oxen. Och jag tycker alltid att det är så svårt med båge på Fokus. Men vi tränar på.
Ja, men han är ju mycket mer svårsvängd än exempelvis Boppen. Boppen, han är ju väldigt enkel istället att rida vågar på, för det är väldigt lätt att få med sig honom i svängarna, och han är ingen sån häst som håller på och hetsar upp sig så att säga heller. Men jag vet ju att Fokus är svår att svänga. Ja, jag har blivit lite styv i bogen istället för att följa med mig istället. Ja, men precis. Det kommer väl att lossna till slut. Och nu så ska vi bara ta kombinationen här, och det kändes väldigt bra. Inga konstigheter alls. Nej, och det är samma med Boppen egentligen. Det kändes också bra. Och nu så kommer vi på ännu lite fler hinder här och börja på det här grönvita räcket. Kändes väldigt bra, okomplicerat. Bytte galopp med en liten svansviftning. Och nu så ska vi komma på den här oxen. Och jag tyckte att det var enkelt ibland att komma på den och svårt ibland att komma på den. Men här tycker jag vi kommer väldigt bra. Och som ni ser, han springer gärna på lite efter hindren, så att jag får verkligen få tillbaka honom, för att det inte bara ska gå fortare och fortare. Och jag är jätteglad för att han har energi. Men det är lite svårt för mig att, ja, men veta hur mycket energi han har liksom. Mm, och kontrollera den liksom. Ja, precis, så att jag får det alldeles lagom. Men ja, och nu tjurar vi lite också i slutet. Ja, men han hade lite humör den träningen kan man säga. Extremt mycket. Och Boppen kändes, ja men, fin även på det här. Jag kommer säga att han är fin hela tiden, för det är han. Men det känns som att vi får bra rytm. Han är liksom stampig och fin och hoppar luftigt och bra. Och ja, alltså, jag kan liksom inte klaga på någonting. Och även kombinationen åt det här hållet kändes bra. Jag kan ju normalt sett rida ganska så dåligt på kombinationen, att jag sitter och backar och inte får något riktigt flyt in. Men det tycker jag att jag får hela tiden nu, den här träningen, så det var väldigt roligt. Ja, men verkligen, ni är superduktiga. Och nu så ska vi ta komma på den här oxen. Och jag hade lite svårt att komma på den ibland, för att ibland så red jag iväg och ibland så red jag bra. Men ja, det gäller att ha lite is i magen. Och här har vi ett attitydproblem igen, Fokus Tokus. Ja, så jag vet att Sten sa att du måste känna munnen på honom. Ja, precis, för det han sa, du kan inte rida på tomgång, för det blir det ju när han inte riktigt tar stöd i bettet. Och jag håller med om det, för ibland så blir det att jag liksom chansar lite väl mycket. Och nu ska vi komma här på långsidan. Tre språng, fint. Fyra språng, kommer tillbaka så bra här. Jag är så glad över att han lyssnar så bra på min förhållning. Ja, det ska tilläggas att det var väldigt trångt på de fyra sprången. Mm. Ganska så normalt på tre och sen bara lite kortare fyra språng, speciellt i vänster varv. Så det var jättebra att han lyssnade så fint tillbaks där. Mm. Och med Boppen, ja, inga konstigheter. Han är ju väldigt bra på såna här linjer, för att han är, ja, men hinderklok och håller en väldigt bra rytm hela tiden. Ja, men alltså, ni gjorde det toppen bra. Och nu är det banan, va? Jajamän. Jajamän. Så vi börjar här på första hindret. Båge till oxen. Och det roliga är att jag kände, det kändes som att jag kom svintajt på den oxen. Men nu när jag ser det så är det ju inte så farligt. Visst att vi hade kunnat få ut bågen lite till, men ingen större fara. Och här är jag så nöjd över hur jag red till det här hindret. För jag bara väntade tills jag fick suget till bettet och kom så bra på den oxen, tycker jag. Och det är ju just det som jag måste lära mig även när han blir lite pigg. Att jag ska få ihop honom och känna suget i bettet. Och det var det som jag fick med mig från den här träningen väldigt mycket. Kommer också bra på kombinationen. Verkligen inga komplicerade saker, utan ja, det kändes bara toppen bra. Och nu, mina vänner, så får inte jag med mig bogen. Och här, det blev liksom bara så här: oj, han var inte riktigt med mig. Så vi bara styrde om och kom igen. Och här kommer vi lite stort, så vi får väldigt trångt här. Men han får lite skylla sig själv, han har inte riktigt lyssnat på mina halvhalter. Och ja, han löste det ju bra på tre sprången ändå, tycker jag. Och nu så ska vi komma här på oxen. Och nu kommer ni se att jag har lite problem med att lägga honom helt rätt. Så det blir lite i största lagret. Och egentligen skulle vi komma på vattenmattan, men jag kände bara, nej, jag skiter i det. För jag orkar inte riktigt, ja men med tanke på hur det kändes, så tänkte jag att det är bättre att safea lite, eller vad man ska säga. Och ja, det kändes bra på kombinationen där. Men nu ska vi göra de linjerna som vi ska här då. Och jag kommer fortfarande lite stort på den också, men vi hinner komma tillbaka så att vi får plats där till vattenmattan. Och det kändes ändå helt okej. Och nu så ska vi bara avsluta här på kombination till det röda räcket, så som vi skulle gjort på banan egentligen också. Ja, och det här går inte riktigt som du tänkte. Alltså det här, Anna Elstrand, vad håller du på med? Alltså man styr inte ut från en kombination. Nej. Men vi avslutar i alla fall ganska bra. Vi skulle fått fem språng men vi fick sex, och det är ingen fara. Men ja, det kändes helt okej. Ja, ni hann ju med att svänga i alla fall. Ja. Och ja, jag tycker det är lite kul att man ändå hinner styra ur en kombination, speciellt med ett språng när du kommer med den kvar. Jag vet, alltså jag ångrar att jag gjorde det. Men.
Det gick ju fint andra gången när det kom istället. Jo. Så ingenting att hänga upp sig på. Och med Boppis så kändes hela den här banan hur bra som helst. Det kändes som att jag red effektivt och hade ett bra flyt hela tiden. Jag sätter upp en bra galopp utan att han för den delen skulle bli för lång. För det kan ju vara lite svårigheter med en häst som är så stor som Boppen, är att jag måste ju verkligen bygga upp energin i honom. Men samtidigt så får han inte bli för lång, för då blir det rätt lätt att han blir slarvig och river. Och alltså den här långsidan hoppar han så bra på. Han bajsar och det gör tydligen att han hoppar ännu lite så här snärtigare, vilket man kan se. Och vi får så himla fint flyt och alltså... Jag hade så himla bra känsla hela banan och det är inte så himla ofta jag har det, för ofta så är det ju så att man hoppar så här långa banor, att det kanske är någon gång som jag som ryttare klantar mig lite och ja, men du orkar liksom inte fokusera och rida bra hela banan. Men det kände jag verkligen att jag gjorde nu. Jag kände att jag, ja, det fanns liksom ingenting att klaga på. Jag gjorde precis det jag skulle och Boppen gjorde precis det jag skulle och jag var så himla nöjd nu när jag avslutade. Ja, då var vi hemma igen med grabbarna som nu står här ute och äter. Och ska vi ta och sammanfatta träningen lite, Anna? Ja, alltså för min del så måste jag säga, när det var up så var det up och när det var down så var det down. Ja. Och Fokus var väldigt svår i den idag, för han var väldigt pigg. Och jag fick liksom inte riktigt den här härliga, sugiga kontakten fram till handen. Mm. Utan det blev mer antingen springigt eller lite slött. Ja. Så det var jättesvårt idag. Mm. Och jag grämer mig lite för att jag red som jag gjorde vissa gånger. Men samtidigt så vet jag att jag kan inte riktigt räkna med att det ska gå helt flawless när jag varit skadad en månad. Och jag menar, jag har ju inte varit på hoppträning nu på, är det 6 veckor sedan? Ja, vad är det? Ja, det måste det vara minst, ja, tror jag. Ja, så att jag ska inte vara så hård mot mig själv. Nej. Men man blir lite så, åh, ja. Man vill ju så mycket gärna. Men då vet du vad du kan göra bättre till nästa gång. Ja. Och han var ju, hoppade ju superfin. Ja, alltså han var superfin, ja, när han var superfin. Så att jag klagar inte på Fokus. Nej. Men han är ju inte lätt. Och då blir det inte konstigt att det är lite svårt. När ni har varit ifrån det ett tag. Nej. Men Boppen, alltså jag vet inte vad jag ska säga. Han var alltså 10 av 10 idag. Och det skulle för han ha känts bättre och bättre för varje träning det senaste. Nu när vinterpässen åkte av, det var nog liksom grädden på moset, eller vad säger man? Ja, sista lilla knuffen, ja, ut från, exakt, berget. För alltså han kändes typ 5 år yngre idag. Ja. Han var så fin. Han var helt framme på skänken hela träningen. Varken för pigg och stark eller liksom bakom skänken, utan jag kunde lägga honom liksom i bra lägen hela tiden. Han var så snärtig, hoppade så bra, han var så glad och vi fick sån fint flyt hela banan. Det kändes liksom enkelt. Och jag är så glad, för nu känns båda varven ungefär lika enkla. Mm. Jag hade ju lite problem med höger varv för ett par månader sedan. Mm. Men nu så känns det alltså minst lika lätt som vänster varv. Så alltså det, jag är så jävla glad och jag tyckte att jag red faktiskt bra hela träningen också, vilket, ja, jag sällan tycker. Ja, men alltså ni var helt fantastiska då, måste jag säga. Mm. Och det såg så himla enkelt ut. Det ser ut som ni bara, ni var ett liksom. Ja, men det kändes verkligen, mm, som det. Så nu är jag taggad på att fortsätta hoppträna min älskade Boppis. Mm. Och alltså min strategi är egentligen att jag hoppar väldigt lite med dem hemma. Att kanske de veckorna som inte har hoppträning, att vi snarare rider lite markarbete. Ja. För jag tycker att det känns som ett väldigt bra upplägg. Och det är därför man är så fin, tror jag, på träningen också. För att vi rider så varierat. Ja, men det tror verkligen jag också. Och jag behöver hoppa mer. Men det är ju inte så konstigt, för vi har knappt hoppat. Och som sagt, jag åkte av sist jag hoppade också. Det har, mm, jag knappt pratat om. Men det var inte på ett hinder, ska tilläggas. Utan, mm, han blev bara tjurig på mig. Och då åkte jag av för att, ja, han sparkade av mig, rent sagt. Men det var liksom ingen osäkerhet med det. Men det är vad det är. Jag tar med mig det som var bra och tar med mig det som var dåligt, men ska inte gräva ner mig för långt i det. Nej, exakt. Mm. Och innan vi avslutar den här videon måste vi påminna om vår rabattkod hos Glacial, som är Älvstrand IFC. Och med den så får ni gratis gravyr på alla de här snygga flaskorna. Precis, det är inte bara de gula då, alltså, utan alla färger. Så passa på nu, mm, om ni vill unna er något fint eller om ni vill, ja, men köpa en hållbar present, mm, till någon som ni tycker om. Verkligen, och glöm inte bort heller att prenumerera på Systrarna Älvstrands hästpodd, som finns i alla poddappar och även på Spotify. Ja, och jättegärna på den här kanalen också, för det, mm, gör oss så himla glada. Verkligen. Men tack så jättemycket för att ni tittat på dagens video. Mm. Vi syns igen i nästa, hörni. Det gör vi. Hejdå!